Alla företag säger att det går inte att vara hållbar. Folk kommer peka på oss och säga att ni är inte hållbara om vi försöker säga det. Jag säger att det går alltid att ha en hållbar vision. Och sen så får man hitta steg som man kan bedöma sig. Det gäller att hitta vilka principer ska vi bedöma oss själva som företag om vi gör ett bra jobb. En konsument bestämmer sig på några få sekunder. Oavsett om 75% av Sverige säger att den viktigaste frågan i världen är klimatpåverkan, så kommer de med köpbeslutet agera utifrån de inre oanalyserade delarna av sin hjärna. Och vi måste förstå what makes you tick or lick or click the product. Och där behöver vi etnografer, designers som är vana att kolla på beteenden för att pinpointa exakt vad det är som kunden är ute efter och vad är en hållbar upplevelse för den kunden. Jobbar du på det sättet med flera olika discipliner när du själv designar? Absolut. Jag tycker att det är jätteviktigt att förstå kunden mer holistiskt. Det bästa nu på exemplet är att ge en kund, när man köper kaffe, kunna köpa den kaffebönan, men också kunna köpa kaffesumparna i samma påse fast det bara är påklistrat kaffesump och ge det som någonting man kan odla med hemma när man kommer hem. Det visar att det här varumärket har ett ganska helhetstänk och erbjuder kunden mer än bara det de har sett som sin produkt. Många företag kan börja sälja sin det de idag kallar avfall. Inledningsvis när man börjar så börjar man med böckerna. Men de kanske oftast visar en bild på naturen och då är det bättre att gå ut i naturen. När man börjar med ett varumärke så börjar man kolla på bilden med varumärket och tar sina egna uppfattningar. Det man ska gå till är företagskulturen. Intervjua de som jobbar på det här företaget och se vilka värden de vill skapa. Så att jag tror inspiration för hållbarhet, det är liksom skapa ett varumärke utifrån en företagskultur. Skapa en lösning utifrån ett materials förutsättningar, utifrån ett effektivare system och utifrån vad en människa vill ha för upplevelse. Kan vi bara triangulera de sakerna så kommer vi ha en fantastiskt mycket bättre värld. I vilket sammanhang ser du dig själv om 5 år? Det handlar mycket om att lära folk att kommunicera med varandra. Design är ett fantastiskt sätt att kommunicera eftersom man oftast visualiserar det man tänker. Man får någonting konkret att peka runt och besluten går från månader till några minuter. För helt plötsligt så pratar man om den grejen. Jag tror att det kommer fortsätta vara mitt jobb att lära folk att prata om den grejen och ta beslut på den grejen som vi har visualiserat. Och förhoppningsvis så inkluderar den alla de här tre sakerna vi precis gick igenom. Är hållbarhet något som du liksom, så kommer vara din grej när det gäller att utgå ifrån när du jobbar med design? Eller kommer det bara vara en av sakerna? Jag tänker inte sätta mig i situationen igen att de på Nyhetsmorgon tar upp en solkräm som jag har delaktig att designa och säger den här är dåligt för havsliv. Jag måste göra ett bättre jobb än så. Jag ser inte min arbetsbeskrivning som designer att liksom driva kommers, utan jag ser det som att driva någonting större än det. Någonting som förbättrar mänskligheten. Och det kommer jag eventuellt inte lyckas med. Men jag hoppas